Tjena allihop, hoppas allt är bra med er. Kommer en video igen. Den här gången blir det dock en text jag tänker citera. En kille som kallar sig själv för en arg blattetalar. För er som inte känner till honom så är det en samhällskritiker som gör fantastiskt bra och informativa inlägg och videos om samhället och Sverige och utvecklingen. Inlägget handlar om det som hände i Stockholm igår kväll. När uppemot 200 pers bestämde sig för att nog är nog. Och tog lagen i egna händer. Och efter det som hände igår så kan vi båda konstatera att kod 291 gäller inte när svenska medborgare gör någonting. Men i alla fall. Jag kommer länka texten som jag läser upp med länkar med mera under den här videons kommentarfält. Och när ni kommenterar så ber jag er att hålla god ton. Inget rasistiskt eller annat jävla skitsnack, utan håll god ton och saklighet. Även fast situationen är som den är. I alla fall. Stort bråk runt T-centralen i Stockholm igår. Ett gäng på uppåt 200 pers bestämde sig för att misshandla det marockanska invandrargäng som rånar svenskar, stjäl samt tar tjejer mellan benen och ger dem örfilar när tjejerna säger ifrån. Det här är flygbladet som delades ut innan händelsen. Kommer ni ihåg kvinnan som blev brutalt gruppvåldtagen utomhus i Södermalm? Våldtäkten varade i flera timmar. Hon grät samtidigt som de ströp henne och matade med slag i ansiktet. Hon sa till Aftonbladet att det kändes som att hon skulle dö. Det var marockanska gatubarn som gjorde detta. Det slutade med att gärningsmannen inte ens fick ett år var i fängelse för att de ljög om sin ålder. Den som var mest aggressiv under våldtäkten slipper till och med straff helt och hållet för han avvek. Så vad fan tror ni kommer hända? Vi lever i ett land där det är fritt fram för utlänningar att valsa in utan medborgarskap, våldta och råna hur mycket de vill och sen slippa straff för att de inte orkar gå till fängelse själva. Polisen i Stockholm har tidigare gått ut med att de inte klarar av att göra sitt jobb för att de marockanska gängen tar upp så mycket resurser. Jag tänker inte sitta här och moralisera om hur fel det är att ta lagen i sina egna händer. Ni inom systemet upprätthåller inte ens lagen själva. Myndigheter, domstolen och politikerna upprätthåller inte lagen. Så varför förväntar ni er att vanliga medborgare ska göra det? Ni har gjort medborgarna så jävla förbannade med politik som ställer folk mot folk. Svenska medborgare ställs mot flyktingar. Pensionärer ställs mot asylsökare. Och så har ni magen att moralisera. Politikerna har haft all makt i världen att sätta stopp för utvecklingen Sverige går mot. Men istället valde de att fiska röster via godhetsklischéer om lika värde och gömma sig i sina trygga reservat i vita bostadsområden där de slipper konsekvenserna av sin egen politik. Det här ska inte bli en debatt om huruvida det är rätt att ta lagen i egna händer. Det borde bli en debatt om när fan politikerna tänker ta ansvar för Sverige. Den här situationen och det som hände är deras fel. Ska ni dela bilden får ni se till att be folk läsa bildtexten också, då denna lätt hamnar i skymundan. Artikeln om händelsen som även länkar till Aftonbladet finner ni här. Och intervjun med polischefen ligger också med. Sverige är ett land som kokar just nu. Och våra politiker vrider på gasen mer och mer och mer. Och när det väl exploderar så låtsas de vara förvånade. Jag tog upp det här i en annan video för ett tag sedan. Jag diskuterade hur våldtäktsdomar kan vara, att man kan frias. Hur folk kommer undan och varför det mörkas. Några dagar efter det frigör SvD och DN kod 291 som används av poliserna. Sen oktober så över 5000 utryckningar skett under kod 291. Det vill säga brott som utgörs av asylsökare och migranter.
och folk undrar varför medborgare tar lagen i egna händer. Jag förespråkar inte våld. Jag förespråkar inget medborgargarde. Men vi har politiker och polisledning som verkar se ner på det svenska folket och framförallt mot alla medborgarna som finns här, oavsett hudfärg. De skiter i oss. Bokstavligen. Och nu även bevisligen. Det här är en fight som måste tas på ett korrekt sätt. Och framförallt så måste vi våga göra uttryck för vad vi tycker och tänker. Inget rasistiskt skit, inget sånt. Men vi måste våga stå för våra åsikter. Vi måste våga stå för att vi värnar om Sverige, det svenska, om de som bor här, alla som har kommit hit under 40 år och som vill bli en del av svenska samhället. Svenska medborgarna, de vill ta del av er. De vill ha er här. Men våra politiker skiter i er. Det är därför vi idag har 55 no-go-zoner. Det är därför vi idag har över 1 miljon arbetslösa, varav majoriteten har invandrarbakgrund. Vad krävs för att våra politiker ska få tummen ur och börja se Sverige vad det är? En kokande kittel som snart exploderar. Ha en fortsatt trevlig kväll. Hej.